Ja, Pierre, exakt hur skön var den här segern mot Eskilstuna? Ja, men riktigt skönt med tanke på hur våra första 30 såg ut. Det såg inte alls bra ut, och vi pratade om att vi ska komma ut som ett bättre lag än vad vi var mot Kristianstad. Och sen så började vi 30 minuter ganska dåligt faktiskt. Men sen därefter så tycker jag att vi börjar ta över mer och mer. Och sen så andra halvlek så tycker jag att vi har rätt bra kontroll på det. Och när jag tycker att vi har som bäst kontroll på det, så jag vet om vi slappnar av lite och så kommer en snabb kontring där. Men sen tycker jag att vi klarar av det ganska bra ändå och blir inte jättenervös i slutet ändå. Så jag tycker att tjejerna gör ett riktigt bra jobb hela vägen in. Hur kommer det då att ni klarar av det så bra på slutet den här gången? Vad har ni pratat om den senaste tiden? Det är ju så kort mellan matcher så man hinner inte jättemycket, men vi försöker vara ännu tydligare med exakt vad vi ska göra. Lite om vi hamnar i ledning och pratat om egentligen hur folk känner när vi leder och
hur man då vill ha feedback och lite sådana grejer. Så att det tyckte jag att tjejerna löste bra idag. De hade bra feedback till varandra och det hölls positivt hela vägen. Vad betyder det då för den här segern? Men alla segrar är såklart jätteviktiga och jättesköna. Så att fortfarande 4 matcher nu som vi inte har förlorat här på stadion. Så att det är ju någonting vi vill fortsätta hålla vid. Så att kan vi börja bygga på det. Och nu tycker jag ändå 4 matcher så kan man ändå prata om att vi har börjat bygga någonting här hemma. Liksom. Även om vi tappar en 3-0-ledning så blir det 3-3 den matchen. Men vi har inte förlorat och det är viktigt här hemma. Vi måste faktiskt prata om en sak som hände den matchen också. Fannys fantastiska frisparksmål. Ja, vi tränade faktiskt på frisparkar dagen innan match. Slog vi inlägg varje gång och det blev ingenting av det. Så att nu kändes det lite som att hon gjorde tvärt emot vad vi hade pratat om. Och sen så, ja, det är ju en fantastisk träff. Det är, ja, men stark kandidat till årets mål. Ja, Fanny, vi måste faktiskt backa bandet till förra matchen här på stadion och ditt fantastiska frisparksmål. Ja, det var väldigt kul att få göra första målet i Allsvenskan. Och på vilket sätt du gjorde det? Pierre var helt säker på att du skulle slå ett inlägg precis som ni hade tränat på. Jag tror att alla var med på ett inlägg, men jag tänkte att varför skjuter jag inte? Och sen så gjorde jag det och sen gick den i mål. Känslan då? Jag minns inte ens, jag har blackout. Jag sprang och sen kom jag på mig själv 2 sekunder att jag är på väg till bänken. Och sen vände jag om och sen jag blev helt galen. Man fattar inte ens att jag hade gått in. Liksom. Det var så jävla roligt. Vad har du fått för reaktioner efter målet? Jättemycket positivt. Det har varit så kul. Det har spridits ganska mycket och folk har kommit fram. Och sen är det bara positivt, så himla kul. Vad betyder det för dig? Mycket. Oavsett om hur man gör mål så är det kul att få göra mål för Djurgården och få göra sitt första mål. Och sen att det är relativt snyggt, det är bara en bonus. Ja, Uni, med lite distans, hur skulle du vilja beskriva derbysegern? Jag tyckte att den, även fast det var liksom, det var väl inte jättesvårt att kanske ha något riktigt bra spel så där på den här mattan, så tycker jag ändå att den var ganska rättvis. Jag tyckte ändå att det var bollförande i den mån man kunde. Men en väldigt skön seger. Hur svårt var det där att AIK, att ni inte visste hur de skulle lira? Ja, men det är klart att vi pratade om det en hel del innan, just i och med att de hade spelat ganska speciellt nu de första matcherna, och att vi inte visste om de skulle gå tillbaka till sitt gamla spel eller hur de skulle göra. Så att det var väl fokus på att försöka vara open-minded för olika utfall. Liksom. Känslan när Aslak gör målet? Ja, den var fin. Jag stod liksom rakt bakom och såg den gå in, så att det var en jättefin frispark. Väldigt roligt för Aslak. Och sen då, ni lyckades stänga matchen utan några större problem sen? Ja, men det var skönt. Jag tyckte det kändes säkert bakåt. Så att det, gör man ett mål framåt och håller nollan, då vinner man matcher. Det var starkt av oss. Vad betyder det då för gruppen nu att ni vann mot AIK? Men det är klart att det betyder mycket. Mycket glädje senare efteråt och... Det bygger självförtroende en sån där seger, så att, jag tror att det var viktigt för gruppen att vi fick den. Din egen insats i matchen då? Kanske inte jättebidragande offensivt, men det handlade mest om, som det kanske gör de flesta där, men om duellspel, och där kändes det bra, så att, jag var ganska nöjd efteråt. Riktigt skönt. Nu i efterhand så känns väldigt, väldigt skönt att vi vann. Både att vi vann derby och att vi vann efter en negativ träning. Har du märkt på supportrarna hur mycket det betytt för dem? Det är klart, alltså, det betyder mycket för mig. Jag tror det inte betyder lika mycket om de hade varit på plats, hade varit ännu bättre känsla. Men samtidigt 3 poäng och derbyvinst, så hoppas de är glada och nöjda. Och ni såg till att det blev ett riktigt kaos i AIK? Ja, men jag tror det var kaos innan oss. Jag tror vi bara la punkten där. Nej, det var en otroligt skön känsla att ta 3 poäng i den matchen. Så att man har mått jättebra och levt på den vågen nu i några dagar. Så det kändes grymt bra. Hur har du märkt av då att det är större än en vanlig match? Det vet man ju bara. Det känner man ju av. Så att, det här är inte första derbyt, men det är ju
den här matchen betyder ju väldigt mycket mer för många supportrar och de vill gärna ha bra resultat i den matchen, så att både innan och efter så känner man verkligen av hur mycket det betyder för våra supportrar och även för oss i laget och hela klubben. Du startade som ytter och sen gick du ner på backen i andra halvleken. Hur var de olika situationerna för dig? Nej, men det var väl, alla vet ju att inte jag är någon ytter direkt, men vi trodde väl mer, de hade ändrat lite mer, vi trodde väl att de skulle vara köra ännu mer man-man än vad de hade, eller vad de gjorde i matchen. Att de skulle se ut lite vad de hade gjort i tidigare matcher. Och då tänkte vi väl att jag skulle vilja använda min snabbhet och gå i djupet mycket och det blir mycket ytter bakom, så att min uppgift var väl då att dra isär och så fort vi fick bollen att dra i djupet. Så att det var väl det jag försökte göra, men de kom ju, det blev inte riktigt så matchbilden blev och de körde inte riktigt man-man. Så att då blev det lite ändring och sen fick checka lite problem med halvtid. Så då fick jag gå ner på vänsterback där jag känner mig mer bekväm. Men vad är roligast egentligen? Nej, det är ju vänsterback. Ytter är en väldigt, väldigt begränsad spelare. Hur bra är du som back då? Jag är bättre som back än vad jag är som ytter i alla fall. Det är. Alltså jätteviktigt för, alltså för ja, med laget bara i allmänhet, så att vi fick en trepoängare som vi förtjänade och ja, som vi har väntat på nu någon match här som vi har spelat bra men inte fått med oss resultatet, men nu ja, så vann vi, det var skönt, men självklart också ett derby, så vi kan släppa det snacket liksom och skönt för ja, att vinna mot AIK liksom, jävligt skönt, och för alla supporter också märker man att det betyder mycket, så att det var skönt på många sätt. Och bra timing också innan ni gick på lite semester. Ja, exakt, två dagar ledigt, det var skönt att koppla bort bara mentalt liksom. Även om det är skitkul att komma hit varje dag, så ja, det har varit mycket matcher och träningar och så här, så att det var bara skönt att tänka på lite annat någon dag. Var det rättvist? Att vi vann? Mm. Det tycker jag absolut att det var. Det var ju det var ju inte en jättebra fotbollsmatch så. Första halvlek var ju jämn. Vi spelade inte jättebra så, men ja, de slog mycket långt och sådär. Och planen var inte så bra. Vi fick anpassa oss efter matchen liksom, och det gjorde vi bra. Så, och vann mycket dueller och slet som fan. Och sen i andra tycker jag vi tar över mer och mer och ja, vi trycker på. Sen är det väl återigen att vi inte skapar så här jätte heta målchanser, men vi har ändå några stycken och jag tycker absolut att det var rättvist. Man väntade bara på att det skulle komma det där sista liksom. Och, ja. Hur glad blev du då när Aslak gjorde, eller beskriv känslan när Aslak gör målet? Ja, men det var en jävla lättnad liksom. För man, det var ju lite som de andra matcherna nu mot Elfsborg och Östersund. Sen blir det såklart extra kul och skönt när det är derby, men att man liksom, man känner ändå att vi är på gång och så väntar man på att vi ska göra 1-0. Så det var jävligt skönt när det väl kom. Ja, jätteotrolig känsla. Hann du se bollen gå in? Ja, jag hann väl precis vända mig om. Jag stod ju där, jag och Harry stod ju vid muren, men jag hann precis vända mig om och såg att den gick in där. Så att det var en riktigt skön känsla. Men sen det var väl en 20 minuter kvar, så att då är det också så att då känner man att man har lite att förlora på något sätt, så då ja, man får liksom, man kan inte slappna av då, utan då blir det är nästan då det är som jobbigast liksom. Men det gick bra, så det var skönt. Patrik. Ja. Upp.
Vilken första 15 var det? Ha? Kom igen, Jeppe. Kör Kalle, Jonas, för inga. Vad? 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 Ge bollen va. Bra grabbar. Målen är fina, framförallt det andra tycker jag. En bra träff och så när den lämnar foten så kände jag att det var liksom prickar mål så är det mål. Så det var en otroligt skön känsla. Du beskrev det i pausen som att du inte ens kände bollen. Ja men exakt, lite så. Speciellt när bollen lämnar foten och då känner man direkt att det här kommer gå in om du prickar mål. Så det var fint. Hur starka är ni nu? Jättestarka skulle jag säga. Vi kommer från en bra känsla i derbyt och gjort en jättebra vecka och går ut och vinner här mot ett topplag så det känns bra. Ja, Erik, hur var dagens match mot Häcken? Dagens match var ganska fysisk och tuff match men det var roligt att spela fotboll idag. Ja precis, för du gillar väl det där fysiska och tuffa? Ja men det är kul att spela fotboll när det smäller lite och det är liksom lite känslor i det. Då spelar jag ofta som bäst. Sen måste vi också prata en hel del om ditt mål. Ja, det är ett fint mittbacksamarbete där. Jakob drar ett skott och så jag får känslan av att den är på väg utanför mål. Så jag försöker toucha till den lite och får en ganska bra touch där. Tre poäng så är det väldigt skönt och så. Men det är nytt med 90 på gräs. Förut var det 90 på konstgräs. Så. Nytt, kul. Men jag kör på som det är. Vi är ett lag så vi kommer rotera spelare och folk som kommer in gör det jättebra. Så att vi är ett lag så det kommer matcher och ibland får man sitta så.